natt jag drömde något som jag aldrig drömt förut. Jag drömde det var fred på jord och alla krig var slut. Jag drömde om en jättesal där statsmän satt i rad. Så skrev de på ett revärssal och reste sig och sa: det finns inga soldater mer, det finns inga gevär. Och ingen känner längre till det ordet militär. På gavna drömde något som jag aldrig drömt förut. Jag drömde det var fred på jord och alla krig. Jeg opplevde det med Harald, starten på samarbeid, for da var Harald bak i produksjonen. Bestemte kamera der og sånn, og Tusberg satt der, og Egemond Iversen satt der. Det var, vi var mennesker som forstod hverandre. Og å forstå hverandre, også det som ikke blir sagt, det er noe av hemmeligheten, altså, rett og slett, å være generøs.